Ja, det blir ett litet hopp då. Men egentligen var det ju Fredrik Petaj som skulle stå här och prata Eddie om nu. Men han kommer lite senare. Han kommer också köra en film. Så det blir kanske bra. Annars hade ni blivit filmtrötta på att bara titta på bio då. Eddie Rom är annars ett ganska bra exempel på också en sån här interfederation. Fredrik kommer att prata om hur vi använder sätt att koppla ihop trådlösa nät i världen då. Och där är verkligen ett verkligt globalt problem. Vi har många situationer när vi reser, och i vår sektor, eller i min sektor, i forsknings- och utbildningssektorn, så är det är den som heter, just det, precis. I vår sektor så är samarbete mellan länder, det är inte ett undantag. Det är normen, va? Det är det vi gör nästan var och varannan dag. Och en av de första stora utmaningarna som man försökte lösa, eller man behövde lösa med interfederationen, det var faktiskt i samband med att man började bygga den här LHC, Large Hadron Collider, i Schweiz, alltså CERNs nya accelerator. Så insåg man ju liksom att när man bygger den här typen av forskningsresurser på ett ställe, liksom, då vet man att då kommer inte alla forskare som jobbar där vara schweizare. Och man kommer att vara tvungen att hantera forskare inte bara från Europa utan från resten av världen. Så att långt innan man hade grävt en tunnel i marken i Schweiz så hade man byggt sig faktiskt en federation av ganska starkt identifierade användare som skulle då kunna på ett säkert sätt komma åt de resurser och de detektorer och beräkningsresurser som man använder för att liksom jobba med de här frågorna. Så att interfederation, att det dyker upp i vår sektor, det är inte, eller min sektor, det är inte så konstigt. Så här ser det ut i världen idag. Det här är liksom den här karta över där det finns forsknings- och utbildningsfederationer runt om i världen. Och den här kartan kommer från en sajt som heter refeds.org. Jag ska prata några minuter här om vilka problem som dyker upp. Och de här problemen kommer att dyka upp i vår sektor, i offentlig och privat sektor i Sverige också. Därför det finns varken, inga länder är en egen ö och inga branscher är en ö heller. Samverkan mellan branscher, mellan länder, mellan sektorer och vertikaler, det är normen, det är inget undantag. De problemen som jag presenterar här då, de kommer att vara, de kommer komma som ett brev på posten så fort man börjar tänka lite igen. Några av de problemen som man dyker på, och jag tänker inte prata om saker som inte är webb nu, det kommer Fredrik att prata om sen då. Men många av de problemen som man dyker på, det handlar om teknisk alignment. Va? Vi såg nu precis den här presentationen från Danmark, och Stephanie pratade mycket om den här standarden OIO-sammel de har. Och det faktum att de hade ett problem sen med när Microsoft kom med sin produkt ADFS då, och säger att liksom, vi vet inte vad OIO-sammel är. Hur ska vi kunna samverka mer? Det är precis den typen av problem man dyker på mellan federationer om man gör för olika val när man bygger upp sina federationer. Så att teknisk alignment är liksom en stort problem, liksom en stor grej som man behöver hantera. En annan stor grej, det är det här med attribut. Hur får jag tag i den data jag behöver? Finns det några legala hinder för att skicka personnummer mellan Sverige och Kanada? Ja, kanske, eventuellt. Vad betyder personnummer om jag skickar det mellan Sverige och Slovakien? Är namn ett begrepp som man kan förlita sig på? En sån här sak som vad betyder en student? Så här grundläggande semantiska saker mellan två länder som Finland och Sverige visar sig vara ganska svårfångat begrepp. Den typen av semantiska, tekniska och semantiska skillnader och juridiska skillnader eller hantering av persondata är en sån här stor problem. Och sen kanske det viktigaste då, hur litar jag på en identitetsutfärdare eller en förlitande part utanför min egen lokala liksom comfort zone? De flesta federationer som är väldigt framgångsrika är det i kraften av att man har ett federationen är väl representerar väl liksom en slags bekväm, en zon av bekvämlighet mellan där, en zon av bekvämt utbyte av information och transaktioner mellan olika organisationer. Myndighetssektorn
är vana att prata med varandra och klarar av att bygga en federation. Läkemedelssektorn klarar av att bygga en federation. De är vana att prata med varandra. Högskolesektorn klarar av att prata med varandra. Det är när man överbryggar de här zonerna som man börjar få utmaningar. Det är då folk börjar ställa sig frågan, hur vet jag att du där borta som jag aldrig hört talas om, hur vet jag att ett försäkringsbolag är att lita på? Trustramverk är en del av det vi pratade om på förmiddagen. Men skalbara tekniska lösningar. Hur hanterar man nycklar? Hur gör man nyckelhantering när du har 10-20 000 entiteter i en federation? De grejerna vi jobbar med idag här, ja, vi har några hundra liksom. Jag tror att de svenska myndigheterna som använder e-legitimation idag, hur många användare, är det någon som har koll på det? Hur många tjänster är anslutna till dagens e-legitimationssystem? Något hundratal. Liksom. Det är hanterbart. Man kommer upp till något tusental, några tiotusental. Då fungerar inte längre vanliga manuella processer för att hantera teknisk trust, nyckelhantering. Då måste man ha andra lösningar. I någon mening befinner vi oss i vår bransch, i federationsbranschen, lite där internet befann sig i slutet på 80-talet. Liksom. Man hade en textfil med alla datorer på internet. Och den här textfilen kunde man uppdatera en gång om dagen ungefär. Det räckte. Host.txt hette det. Det var så vi managerade internet på den tiden. Sen dess så skalade hela internet upp en del och man upptäckte ganska snart att det där funkade inte. Någonstans kring några tusen burkar på internet där bröt det samman. Och det var då man började uppfinna protokoll för att automatiskt och dynamiskt etablera trust. För det är egentligen ett trust vi har mellan datorer på internet också. Men man började dynamiskt etablera relationer mellan burkar på internet. Och det är där vi är någonstans. Vi är på gränsen av de behoven idag. Jag ska lyfta fram fyra organisationer och fyra liksom problemområden, eller fyra organisationer som sysslar med problemområden i det här spacet. Alla de här organisationerna är mer eller mindre öppna, hyfsat öppna för alla att delta. Om ni känner er som federationsoperatörer eller att ni har den tjänsteleverantörer till multipla federationer till exempel, eller federationsoperatörer, så är många av de här organisationer gör saker som ni definitivt har behov av att känna till och bör liksom på något sätt hålla sig lite informerad om. REFEDS är en, jag kommer faktiskt inte ihåg vad det står för, men det är man kan säga att det är en diskussionsklubb för federationsoperatörer. Den här kartan som jag började med, den är sammanställd genom arbete som REFEDS gör med att inventera och samordna federationsoperatörer runt om i världen. Och jag gjorde en liten överslagsräkning och tittar man, och även om REFEDS idag huvudsakligen fokuserar sig på mest, den medlemskapet där är mest baserat i forsknings- och utvecklingsfederationer, så är det ändå det är inte bara europeiska och amerikanska aktörer här, utan vi har väldigt mycket medlemmar från Sydamerika bland annat, där det här håller på att växa väldigt snabbt. Och från Asien. I Japan till exempel är federationsutbyggnaden en väldigt, väldigt stor grej. Och där det sker mycket tillsammans med både privat och offentlig sektor i samverkan. Jag gjorde ett litet överslag där och tittade på ungefär hur många användare som är anslutna till de här forsknings- och utvecklingsfederationerna runt om i världen. Det rör sig om i storleksordningen 30-40 miljoner användare i världen. Så att den skalan, och vi har några tiotusental entiteter, den skalan är den vi behöver hantera när vi ska koppla ihop de här grejerna. REFEDS är som sagt organisationen, den driver en del projekt. Edugain är en... Egentligen var det inte jag som skulle prata här. Jag är en kille som heter Walter Nord som är en av mina kollegor som jobbar med att bygga ut Edugain. Edugain är en interfederation som sysslar med att koppla ihop federationer. Det är ett organiserat sätt att överbrygga och koppla samman federationer i världen. Edugain har fokuserat på ett antal problem och en av dem det är hur man hanterar PII, hur man hanterar persondata mellan federationer. Nu är mycket av Edugain är i Europa, men vi har väldigt mycket bidrag från Sydamerika där också. Och inom EU så känner ni till att vi har den här Article 29. Det är ett EUs persondatadirektiv som talar om hur vi får hantera persondata i EU. Det finns mycket... Det råder rätt mycket förvirring i länder kring vad
det här persondatadirektivet faktiskt betyder. Och i vissa länder så har man fokuserat man väldigt mycket på saker som på begrepp som heter informed consent, där man liksom frågar användaren då hela tiden om vad man får och inte får göra. Edugain har tagit försökt ta ett grepp om det här och börjat titta på ett begrepp som heter code of conduct. Där har man pratat med en advokatfirma som sysslar med revision av EU:s persondatadirektiv. De heter DLA Piper, och de sitter då på EU-kommissionens uppdrag och skriver en ny version av persondatadirektivet. Tanken är där att det persondata inte kommer att vara ett direktiv längre, utan det kommer att vara EU-lagstiftning från början. Om det går igenom eller det får återstå att se då. Men det kan alltså hända att persondatahanteringen i EU förändras en hel del inom de närmaste åren. För ni vet att skillnaden med direktiv och lag är att lag som måste medlemsländerna i EU implementera det, men ett lagstiftning tar effekt omedelbart. Så där är det saker som kommer att hända. Och det där påverkar i största grad då vår förmåga att göra interfederation. Enkla saker som att tala om för en förlitande part att det här är vad en användares namn är. Kan vara behäftat med så här, många tolkningar om vad man får och inte får göra. Refeds, med en diskussionsklubb, men bedriver en del projekt. En av de problemen som vi tittar på mycket i Refeds, det är hur man hanterar skalbar discovery. Discovery-problemet är att det är problemet om du har 10 000 IDP så måste användaren på ett rimligt sätt kunna välja mellan dem. Och i Sverige så brukar vi ofta tänka att det där är inte ett jätteproblem, därför vi har bara en eller två IDP och de heter BankID och Telia. Och det kanske är sant i vissa situationer och väldigt begränsade användningsfall. Men i många fall så har man betydligt fler IDP att välja på än så för att genomföra en transaktion. Och att ge användaren en rimlig användarupplevelse för att navigera i det där valet då, det är inte lätt. Där tittar vi bland annat på ett projekt som Google håller på att har föreslagit, som heter Account User. Man kan titta på accountchooser.com. Där Google har lite idéer om hur man skulle eventuellt kunna koppla e-postadresser som en del av discovery-processen. Och vi ser det inom federationscommunityt i Europavärlden mer som en slags sökfunktion, där man måste kunna liksom få ett enkelt sätt att söka fram sina identitetsutfärdare. Vi håller på att titta på en del appliance-funktioner för att ställa upp en federation. Vi har som sagt en hel del av våra kollegor i Sydamerika som inte bara håller på att bygga sig ett forskningsnät från grunden, utan de samtidigt vill bygga ett identitetsekosystem. Och de har inte så mycket verktyg att jobba med. Men det är inte så enkelt att bara ställa upp en federation från grunden som vissa här har liksom, våra presentationer idag har visat. Att det finns många val att göra, och många av de här valen kan leda dig ganska snett ibland. Va? Så att vi har försökt att tillsammans med Internet Society bygga upp en slags grundversion av en federationsappliance. Liksom en bit programvara som man kan ställa upp och få en nyckelfärdig federation med rimligt gjorda val då från början. Vi försöker tänka på det projektet som en slags switch. Liksom. Jag nämnde det här, jag har den här analogin i mitt huvud med hur internet såg ut när det var väldigt litet. Va? Och på den tiden så kunde hela internet utbyta trafik på ett ställe i princip. Va? Men allt eftersom internet växte så behövde internet bygga sig en struktur av knutpunkter där man utbyter trafik. Och om man tittar på hur internet är strukturerat idag så finns det knutpunkter överallt företag, organisationer, nätverk, ISP:er, myndigheter och alla möjliga sorters entiteter utbyter information med varandra, utbyter trafik med varandra i någonting som kan se väldigt kaotiskt ut när man tittar på det för nära. Men om man tittar på det, man backar lite grann, så finns det en tanke med den här strukturen. Och den här att få till en självutvecklande lite ekologisk struktur
på storskalig trust management på internet. Det är liksom ett mål som några av oss jobbar med aktivt. Och det här peer-projektet är liksom ett första skott i den riktningen. Jag antar att de här presentationerna kommer att vara tillgängliga sen. Precis, ni behöver inte tänka på att skriva upp URL, men en del av de här URL:erna rekommenderar att ni tar och klickar runt lite på och ser vilka av dem kan vara intressanta för. Jag nämnt Kantara tidigare. En av de sakerna som Kantara gör förutom förtroenderamverk, det är tekniska profiler. Vi jobbar mycket med en teknisk profil som heter e-government och är i färd med att plocka in en profil som heter Samhäll2int. Jag vet om Keith, där sitter Keith. Keith får vinka till publiken. Keith är en av dem som... Ja, Keiths kollega. Så är det. Men killarna från Ubisecure, de är eran beställare där, han som pratade före lunch, han sa ju att ni hade jobbat så snabbt där och ni hade inte varit så involverade i standardisering. Men det stämmer ju inte alls, utan ni är ju väldigt aktiva i standardiseringssammanhang och Ubisecure är en av de företag som driver e-government-standardiseringen aktivt. De tekniska profilerna är också väldigt värt att titta på. Och det här är skillnaden, att plocka in en stabil teknisk profil som många leverantörer ansluter sig till. Det är så man undviker att hamna i de här situationerna där man plötsligt får klagomål från ens förlitande parter därför att de inte kan använda sin Microsoft-programvara. Det är väldigt, väldigt viktigt att göra rimliga val eller bra val där. De största problemen som återstår, för att jag ska försöka ta in lite av tiden här, handlar om att ta oss från host.txt, från ett statiskt managerat trust internet till ett dynamiskt globalt trust internet som lägger på liksom ett trustlager på internet som inte bara liksom löser de omedelbara problemen för dagen, liksom inte bara löser medborgar till stat interaktioner i Sverige, utan faktiskt kan lösa de problemen globalt. Det är anledningen till att ISOC är väldigt, väldigt intresserad och har en aktiv roll i många av de här sammanhangen. Så att från lokal skalbarhet till global skalbarhet kräver rätt mycket arbete och eftertanke, och de problemen blir mycket konkreta så fort man börjar göra interfederation. Gick emellan redan idag mellan de här... Det finns mycket det jag pratar om nu, det är inte teoretiska övningar, utan vi pratar om mycket konkreta saker som löser vardagsproblem för oss då. Som en summering här, och så det finns någon slags, man kan på något sätt måla upp en bild av ett antal samverkande organisationer som har plockat en del av de här problemen och försöker lösa dem på sitt sätt, va? Och det här är inte som ISO där man måste anmäla sig och ställer sig upp och rösta, va? Utan man får faktiskt dyka upp hos de här organisationerna och säga att jag är intresserad av problemet, hur kan jag bidra. Och alla de här organisationerna är öppna för alla att delta i. Det är öppna mailinglistor, det är bara att gå och signa upp och lyssna. Åtminstone gå och signa upp och lyssna på konversationen. Mm. Tusen tack. Ja. Där. Varsågod. Alla kommer få de här. Man behöver inte skriva av. Och det blir inget prov heller. Jag tror vi kommer att få tillfälle att komma tillbaka till de här frågorna faktiskt. Det blir ingen förhör heller. Mm. Dels idag kommer vi tillbaka lite till frågeställningen i och med att vi pratade om Stork-projektet, men sen hoppas jag att vi framgent kommer tillbaka till de här frågorna också vid ett annat tillfälle. Annars var ju tanken sen att vi ska börja prata om, okej, innan man kan springa, vi måste prata om hur ska vi lära oss att krypa och gå då. Så det är viktigt, va? Och du nämner Stork, och det är ganska bra. Jag vill säga det här om Stork, att när man byggde internet så fanns ju möjligheten att bygga internet som man byggde telefonsystemet, där man i princip har en knutpunkt per land, liksom länder utbyter telefontrafik med varandra. Och vi vet vad det har lett till. Det har lett till
samtrafiksavgifter, det har lett till roamingavgifter som är enormt höga, det har gett till liksom bristande interoperabilitet. Men istället så byggde man internet med en full mesh-arkitektur där alla tillåts prata med alla på lika villkor. Och jag tror att det är den modellen man vill ha för the internet of trust. Man vill inte ha en telefonbolagsarkitektur. Och telefonbolagsarkitekturen är precis det som Stork har byggt. Det är min beef med Stork. Precis, precis. Ja. Så att vi får komma tillbaka till fortsatta diskussioner. Tusen tack. Ja.